löset i, ser det, så har vi, om vi adderar båda led med 2i, därför att den är negativ, så vi vill inte ha negativ i. Helst inte, så har vi 2x, så tar det med 12 är lika med 2i. Ser ni att det finns gemensam faktor för 2x och 12, så har vi som är 2. Så har vi x, så tar det med 6 är lika med 2. Så att vi dividerar båda led med 2, så har vi x minus 6 är lika med i. Om vi skulle skriva om här är lika med 0, så att ni ser att 2, 2 och sen 12, allting kan man dividera med 2. Man kan göra på det här sättet också. Så har vi x, så drar vi i, så drar vi 6, är lika med 0. Då har vi, adderar vi båda led med i, så ser vi att det här är 0, x, så drar vi 6, är lika med i. Det går bra också på det sättet. Lite enklare kanske till och med. Okej, okay. Nu ska vi ha, adderar vi båda led med 3i, och sen adderar vi båda led med 6, så den här är 0, den där är 0, så har vi 3i är lika med 9x adderar med 6. Som jag ser här igen, 3, 9, 6 kan jag dividera alla med 3. Så har jag i är lika med 3x adderar med 2. Gör ni med faktorisering som ni har nyss gjort, så blir det 3i är lika med 9x adderar med 6. Så har vi 3i är lika med, den här är 3, multiplicerar med 3x, och den här 3 multiplicerar med 2. Så har vi 3 som är gemensam faktor, så har vi 3x adderar med 2. Dividerar vi båda led med 3, därför vi är 3i där, så att i blir ensam. Jag menade 3. Så har vi 3x adderar med 2. Det är samma. För c, som vi sätter i båda led med 10, så har vi 5i är lika med x sätter i med 10. Dividerar vi båda led med 5. Allihopa där, så har vi i är lika med x sätter med 10 genom 5. Eller, man kan skriva, jag skriver om här, den här är rätt redan. Det är 5i, vi har 5i är lika med x, så drar jag med 10. Om jag dividerar båda, är alla termer med 5, så ser du att vi har i är lika med x genom 5, så drar jag med 2. Det här är också rätt.